God kväll. Nu har Tivoli dämpnat och snart så strömmar kunderna fram här till min lilla kulösning. Biljetten till mina två tunnlar. Han spånar biljetterna. Nu ska ni få se här. Här är biljetten till spöktunneln. Ni ser vad tydligt för det står spöket här. Spöktunneln. Den lägger här på den sidan. Sen har jag en annan tunnel också. Pulstunneln. Och det står puls här. Det ser man. Pulstunneln lägger här. Nu kan alla få komma hit på honom. Det är barnsligt. Det är riddare och